När vi träder in i Västra Karups kyrka gör vi samtidigt en tidsresa som tar oss långt tillbaka i tiden. Man vet att det redan år 1156 under arkebiskop Eskils tid fanns en kyrka här på platsen. Delar av denna kyrka ingår i den nuvarande och kanske hade den till och med en föregångare i form av en stavkyrka. Men för att se tydliga spår efter den tidigaste stenkyrkan på platsen får vi vända blickarna mot dopfunten av sandsten som fanns i kyrkan redan för mer än 800 år sedan. Dopfatet i mässing är dock från senare delen av 1500-talet. Vi ska i tiden vandra framåt ytterligare några hundra år och vi hamnar då i mitten av 1700-talet då kyrkan fick ett torn. Det ton som finns här idag uppfördes dock på 1840-talet efter ritningar av arkitekten Theodor Edberg. Men nu ska vi inte gå händelserna i förväg. Under 1700-talet byggdes många av de små och medeltida kyrkorna i landskapet om eftersom befolkningen då ökat kraftigt, och kyrkorna helt enkelt blev för trånga. I slutet av samma århundrade var det dags för Västra Karups kyrka att genomgå en omvandling. Då byggdes kyrkan till öster och det långsmala långhuset försågs med en halvrund sakristia ritad av Per Wilhelm Palmroth vid Överintendentsämbetet en av flera arkitekter som varit inblandade i kyrkans utformning. När sedan det nuvarande västtornet uppfördes på 1840-talet gjordes också en tillbyggnad, en så kallad nykyrka eller som den kallas här, Utbygget, på södra sidan som ritades av Axel Almfelt. Redan i början av 1800-talet hade det klagats över den svåra trängseln i kyrkan och enligt en ritning från 1805 skulle kyrkan fått två korsarmar men av ekonomiska skäl byggdes bara den södra. Något så om inventarierna. Altartavlan från år 1800 har motivet Kristi korsfästelse och är signerad den skånske målaren Martin David Roth som främst var verksam vid Lunds universitet, där han bland annat var ritmästare. Mattan framför altarrunden är komponerad av textilkonstnärinnan Barbro Nilsson och vävd hos Märta Mås ateljé i Båstad. En av kyrkans ljuskronor, den som hänger längst åt väster skänktes till kyrkan i slutet av 1700-talet av kvartermästaren Petter Blixt-Rode av tacksamhet efter att den återvänt från fångenskap i Ryssland. Ett gåvobrev avslöjar att skeppet som hänger i södra korsarmen heter Karl XV. I brevet står det att år 1868 förfärdigades detta fregattskepp Karl XV av sjömannen Paul Olsson Lindström från Glimminge som skänkte samma till Västra Karups kyrka, varest den upphängdes den 23 december samma år. Kyrkans mekaniska orgel invigdes 1963 och är tillverkad av Paul Ott från Göttingen i Tyskland. När orgeln invigdes fick den namnet Albert Schweitzes orgel i Västra Karup och lär vara den enda orgel som bär den orgelspelande missionärens namn. Och på tal om musik. Mest känd idag kanske just Bästa Karup kyrka på grund av hovsångerskan och en av tidernas största operastjärnor, Birgit Nilsson. Här på kyrkogården vilar hon vid sidan om sina föräldrar och maken Bertil. Graven finns nära ingången till koret, en ingång hon använde under alla de somrar hon gav gratiskonserter i kyrkan till förmån för hembygdsföreningen. Birgit Nilsson dog 87 år gammal på juldagen 2005, men på egen begäran offentliggjordes hennes dödsfall först efter jordfästningen som ägde rum den 11 januari 2006.